Det är troligt att Nintendo såg ett värde i pusselspel efter succén med Tetris till Game Boy, då de kort efteråt lanserade Dr. Mario till enheten tillsammans med en version till Nintendo 8-bitars. De spelade nog säkert genom att göra spelet en spin-off av deras största varumärke, och Gunpei Yokoi, känd från Metroid, agerade producent. Temat med virus och medicin känns egentligen rätt avlägset Mario-spelen, och den enda bekanta aspekten är väl just att Mario står där uppe i hörnet. I Dr. Mario är uppgiften att använda färdiga piller för att bota virus. Minst 4 likfärdiga block i rad, plocka bort dem från spelplanen, så länge ett av blocken är ett piller. Lösningen med att börja med en röra som man långsamt ställer upp var en bra brytning för att särskilja sig mot Tetris, som på den här tiden nästan verkar ha lite outtalat ensamrätt på de fallande blocken. Utvecklare verkade vara rädda för att göra något eget och marknadsförde spel som Bomblis, Wordtris och Tetris Attack som Tetris-varianter istället för sina egna saker som det ju var. Spel som Dr. Mario och Columns fick kritik för att vara plagiat, men det är bra att de stod på sig så att de fanns och gjorde sin egen grej. Det bidrar nog stort till att pusselgenren kunde utvecklas vidare från att bara vara Tetris. Dr. Mario stod i många år mer eller mindre stilla. Här i Europa fick vi inte ta del av 64-varianten eller GameCube-portningen som sedan släpptes i Japan. Däremot släpptes det 2 gånger till Game Boy Advance, vilket ju alltid är något. För det mesta såg vi Dr. Mario i Super Smash Bros. Och som minispel i WarioWare fram till spelserien gjorde en småskalig återkomst på digitala plattformar. Dessa moderna varianter har jobbat lite för att förnya spelserien. Vi har sett ett spelläge med Luigi, jag skeppar på dig med, där man använder 2 block samtidigt i en L-formation, det obligatoriska online-läget, power-ups och ett väldigt långsamt pekskärmsläge som egentligen känns mest som ett underligt experiment. Tyvärr är Wii-versionen mer eller mindre borta för alltid nu när Nintendo stänger ner den tjänsten, och det verkar högst troligt att alla senare kommer gå samma väg. Jag anar att spelen kanske kommer ha en historia av otillgänglighet i framtiden, så vill du spela moderna Dr. Mario kan det vara dags att passa på nu innan det är för sent.